Torrescolas mästerverk med Marcello Mastroianni, den åldrade Casanovan, Anna Cigola, den mystiska medpassageraren. På en resa genom revolutionens Frankrike, TV4 presenterar den mångfaldigt prisbelönta Natten i Varenne, måndag 5:30 i TV4. För att känna mig riktigt ren och fräsch använder jag Carefree Comfort. Det nya tunna trosskyddet som sitter perfekt på plats och håller sig på plats. Jag känner mig ren och fräsch hela dagen eftersom hela baksidan på Carefree Comfort är självhäftande. Dubbla barriärer ger extra skydd och hur stressig dagen än blir. Med nya Carefree Comfort behåller jag den rena fräscha känslan hela dagen. Carefree Comfort sitter perfekt, håller sig på plats. On the fourth floor, CB Milton, Max, Mega Dance, the one and only Mega Dance 2. We control the sound. Move it! Vad är det som gör Toblerone så speciell? Är det den goda chokladen? Är det honungen? Är det mandeln? Eller kanske formen? Låt den fylla din mun med smakupplevelser. Och njut av en sällsynt ljuvlig choklad. Toblerone. Det säger bara klick. Det börjar med ett vanligt mord och slutar med en jakt på Stockholms gator. 10 000 möjliga offer. Maratonbanan är 42 kilometer lång. Polisen upp och stå! En mördare. Spring för livet. Stockholm Marathon. Biopremiär 1 juli. Coca-Cola önskar svenska landslaget lycka till i fotbolls-VM. Hej. Xylitol är ju väldigt bra, eller? Det är bra för tänderna. Ja, just det. Och så smakar det bra. Mm. Fräscht. Mm. Men vet någon varför xylitol är så bra? Jo, xylitol motverkar plack. Och plack är ju den primära orsaken till karies. Just det. Men hur vet du allt det där? Jag har pluggat till tandläkare. Jaha. Vad sägs om en tandkräm med xylitol? Pepsodent xylitol. Det är genialt. Frisk, fräsch, effektiv. Pepsodent xylitol. Tänk alla dessa år. Så fint det har hållit. Ja, ta Olsons mitt emot. Mm. Sprack efter 2 år. Mm, man är lyckligt lottad. Älskling. Men Egon, står du där? Och här sitter vi och talar om fönsterfärger. Nordsjö fönsterfärg. Titta i broschyren. Nordsjö, proffsens färg. Nordsjö fönsterfärg. Finns hos oss på Färgtema. Här följer några av veckans erbjudanden från ICA-handlarna. Får vi börja med 5 deciliter vispgrädde för 14,90. Vispgrädde förhöjer smaken på maten genom att locka fram det bästa ur andra råvaror. Och så är flintaglass här. Glassar från GB med Jabba Dabba Do-smak. För 16,90 får du hela 15 glassar. Välj mellan 3 olika smaker hos din ICA-handlare. I uppladdningsbara apparater finns farligt batterikadmium. Förhindra att det hamnar i dig. Därför måste förbrukade uppladdningsbara batterier och apparater återlämnas där nya finns att köpa. I
Imorgon kväll blir det italienskt-franskt drama från 1987 här i TV4. Natten i Varennes är ett av Ettore Scolas mästerverk där vi bland andra ser Marcello Mastroianni i en av huvudrollerna. Kvällens långfilm är brittisk och huvudpersonen, sexig, stark, charmig och har en fantastisk förmåga att alltid hamna i farliga situationer. Modesty Blaise, en sann hjältinna. Från början var det tecknaren Peter O'Donnell som skapade henne som seriefigur. Men 1966 blev hon film och det är den vi ska se nu. I staden Rom råder inget lugn. Varken i skolan. Balls, Caesar. I domstolen. Your Honor. Hey, bailiff. Hos polisen. Operating. Get that damn goat. Eller hemma. Zachary, what are you doing? Mr. Green, tell me some tricks. Följ dramatiken i småstadsliv på måndag 8:30 i TV4. Vad håller du på med, Pelle? Det var inte jag, det var han. Vad är det jag hör för någonting? Ingen särskilt alls. Nya Comfort Sensitive gör inte bara ull fluffigt och bomull mjukt och fräscht. Det skyddar ömtåliga material och är skonsam mot det viktigaste av allt, din hud. Sensitive från Comfort. Xylitol som är så bra. Vad sägs om att ha i en tandkräm? Mm, fräscht. Pepsodent Xylitol. Det är genialt. Frisk, fräsch, effektiv. Pepsodent Xylitol. Vi avslutar nu söndagsnatten med ett besök hos de glada läkarna på MASH. Men innan vi gör det vill jag påminna om den nya MASH-tiden som från och med imorgon är 9:30 på måndagar. Enbart på måndagar framöver alltså. MASH klockan 9:30. En ny semestervecka eller kanske rent av en arbetsvecka ligger bara några timmar framför oss. Hur som helst, vi på TV4 drar igång redan 7:30 imorgon bitti med god morgon. Nu passar jag på att säga godnatt till er som tagit sikte på sängen och till er andra. Här kommer MASH.